Vi tycker att Pole to Pole är ett fantastiskt spännande projekt. Framförallt för att det är djärvt, det är nytänkande och det är entreprenöriellt. Och vi på Postkodlotteriet hoppas ju att vi själva kan vara djärva, nytänkande och entreprenöriella. Och med det här projektet så vill vi kunna synliggöra ännu bättre det arbete som våra förmånstagare gör runt om i världen. För oss är det här en långsiktig investering där vi hoppas kunna öka medvetenheten om de problem som organisationerna arbetar med att lösa varje dag. Vi ser Johan som en upptäcktsresande och social entreprenör som följer lottens väg ut i världen och på så sätt kunna visa hur lottköparnas pengar gör riktig nytta. Johan, vi önskar dig lycka till.